Hunting rifle. Två här. Oh, nice. Nice. Heimerson. Ja, det är de andra. Hej och välkommen tillbaka till Skäggfobi och till avsnitt av Generation Zero. Vi kör med Jaws Dank idag. Hallå! Och vi har blivit livrädd ett par gånger när vi har skjutit kyrkklockor, robotar och failat och lootat. Ja. Nu ska vi komma på hur vi går till nästa... Vi är på väg mot The Farm eller The Hunter. Det är våra uppdrag för tillfället och vi har Stenhaga Farm. Man läser det på engelska. Jag vet. Stonehage. The Farm Hunter, Stonehage Farm eller Björkenäs. Björkenäs eller Stenhaga. Men då är frågan, alltså The Farm är intromission, The Hunter är world mission. Ska vi ta The Hunter bara för att gå ifrån lite? Ja, men det tycker jag. Och det är Björkenäs. Kollar vi på kartan så är Björkenäs bakåt igen till mot skogen där. Men vi kan ju faktiskt gå och utforska det. Ja, det gör vi. Ser du min waypoint nu? Om du tvåan kollar kartan. Ja. Ja, det gör jag. Man kan gå uppåt dit ju. Faktiskt. Det gör vi. Vi går ut mot vattnet. Så hoppas vi på att det blir dag snart så att vi ser någonting. Jag tänkte precis säga det. Blir det aldrig dag i det här spelet? Ja, det måste det bli. Här var det lootat. Stekpanna. Det blir ljusare nu, va? Ja, det blir nog. Nu är det nog morgon, tror jag. Ja. Jag undrar om robotarna spånar i skogen och sånt också. Ja, jag har hört att man ska kunna hacka robotar sen och få dem som kompisar som hjälper till. Hej! Jag tänkte typ så här, hack and slash. Ja, eller hur? Jag hittade en machete. Ja, precis. Oh, det blir soluppgång. Kolla solen där borta. Eller är det månen som lyser där? Är det en stad? Det är stad ser det ut som. Ja, det är det. Det är någon Östervik. Alltså, det är så snyggt spel. Ja, och jag tycker det kräver inte så mycket av datorn heller. Nej, vi kör ändå på, vad sa vi, high i alla fall. Ja. Skulle lätt klara av det här på ultra. Jag tror att det är robotar borta vid stugan där. Det ser ut som sådana blinkande lampor. Ja, det är det. Det rör sig där borta. Jag måste... Femman hade jag kikaren på. Oh, man kan scrolla för... Oh, man kan zooma in jättemycket ju. Jaws! Ta upp kikaren. Ta upp kikaren. Ja, jag står i högt gräs. Ja. Kom. Oh my lord. I'm coming. Stå här där jag är. Zooma, ta upp kikaren, zooma in med scroll wheel. Man kan zooma så med. Mm. Är du inzoomad? Ja. Tryck X. Så kommer du se, kommer fienden lysa upp där! Det händer ingenting på X. Det står cycle vision mode för mig. What? Fast jag ser robotarna där borta. Ja. Men du kanske har hittat något annat. Mm, det kanske jag har. Vad har jag för kikare? Vantage 8x42 binoculars. Mm, samma. Ja, ja. Nej, vet du vad? Jag la ju points i det. Ah, just det. Du la points. Du kör ju tech, ja. Ja, yeah, I'm better than you. Yes, you are. Jag är duktigare på att spotta än dig. Spotta jättelångt. Frågan är om man kan simma eller om man drunknar. Frågan är om man vill prova det överhuvudtaget. Men du, Skägget, prova att simma dit northwest där borta. Till andra sidan kartan. Ja. The Hunter, search for any usable supplies in and around the Hunter's house. Alltså, jägaren måste ju ha rifles. Okay. Det tänker jag med, alltså. Har du stängt av ficklampan nu då? De har sett oss. Nej, de har inte sett oss än. Alltså, old Bettan, pipan är krokig på den här och... Det känns som att den kommer explodera i ansiktet på den. Åh jäklar vad jag kastade långt. Nu så. Easy banger så då. Oh yes. They dead. Jag skulle vilja ha de take blir ju all. Lockade. Oh, de skjuter på oss. Det står en här med. Jajamän, det här var han. Headshot. Det var en annan va?
Det ser ut som en annan faktiskt. De lär ju bli svårare och svårare och större och sånt med. Du, det finns stora mech-gubbar har jag sett. Ja. Här, vänta. Pistol och rifle! Vilka dollen har man ju redan, men rifle? Ja, yeah, please. Mm-hmm. Då ska vi, rifle scope. Hur gör man med det nu då? Nu så har jag scope på min rifle. Och silencer. Nice! Nu kan vi snipa allt. Your inventory is full, please drop. Okej. Okay. Mm-hmm. Men vad gör man med radios då? Du sätter ut dem så spelar de musik och lurar fienderna. Aha. Så att om det är värt det lite tusan. Right, man kanske inte behöver ha 8 stycken på sig liksom. Nej, och jag har 2 Möllers. Jag undrar om man ska kunna... Men du, jag hittade ingen rifle. Jag hittade ett pumphagel till. What? Ja, men då är det olika loot. Nej, det måste det vara. Båda mina är likadana. Ser du min buss, eller? Med silence och scope. Ja, gud. What? Du hittar alla coola grejer. Jajamän. Content. Okej, in i huset nu. Jag vill kolla alla utanför först. Okej, vad folk här också. Solglasögon. Ah, det är rifle här. Kom. Kan jag pinga? Nej. Nej, du kan inte pigga. Jag tar inte upp det där riflet så kanske det står kvar åt dig. Kolla. Här i hörnet. Där det lyser. Är det rifle? I inventory full. Men det är ju inte fullt egentligen. Jag tror att den tar upp fler spots. Den går nog till secondary om du har fullt där i den inventoryn. Varför kan jag inte ta upp den då? Har du 2 hagelbrössor nu eller? Nej. Eller jag droppade den. Ja, men... Alltså den öppnar dörrar åt fel håll. Badrum. Hur kunde jag ta den? Hunting rifle. Här. Oh, nice. Hur satte du attachment? Jag drog mina... Ja, man bara lägger det ovanpå. Hitta en till. Mission completed, the hunter. Hitta en scope. Ja. Men vadå, var det ett scope? Det har jag ju redan. Nej, nu ska vi inte plocka upp alla radioapparater. Nej, för scope. Borta bra, men hemma bäst, står det på väggen. Där fick jag finished. Alltså vi har snipers, just det här. Det här är spännande, då vill man ju testa. Du vet hur mycket ammo vi har plockat upp? Ja. Jag har 4 bulor bara totalt i den här riflen. Ja, jag har 5. Men det var samma sak med shotgun, vi hittade ingen shotgun ammo innan. Nej, det är sant. Det kanske är så. Det skulle finnas en sort-knapp på inventoryt. Så du kan stacka ihop dina skott och sånt med. Här fanns det. Rifle ammo, det har jag nu. Och sort. Mm-hmm. Finns inget sånt. Okay, det kan användas. Drop item. Där. Jag skulle vilja scrolla för att byta vapen. Mm, jag med. Ska vi röra oss vidare eller? Ja, men vänta lite. Jag ska kolla den här då. Nej, jag är inte fel. Oj, vad hände? Den ligger på marken. Ja, men backa jag har... så klipper jag den. Vänta. Jag har kraschat. No! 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 Frågan är om servern där då. Och det är inte sparat heller. Måste ju vara auto save. Send report. Okej, okay, jag kommer in igen. Ja, nu dog det för mig med. BRB mina vänner. Vi är snart tillbaka. Ja. Så där, då är vi tillbaka. Vi kraschade lite. Vi fick som börja händer. Från startplatsen, men vi har löpt tillbaka och är tillbaka på samma ställe som innan. Jajamän. Vi fick i alla fall behålla alla våra vapen och sånt, så det är skönt. Bästa dra en save nu då. Bara för att vara på säkra sidan, om det går.
Finns ingen save. Nej, men det blir det. Jajamän. Okej, man kan inte simma. Kan man inte simma? Nope. Jaha. Hur fan ska jag komma upp på det? Jag sitter fast. Jag sitter verkligen helt fast. Vänta. Ja, men det kanske inte är så bra. Oh, jag fick loading screen och landade uppe på båten. Ja, jag vet. Testa hukar en gång. Jag trycker på alla knappar. Kan jag butta ut dig? Nu sitter jag också fast. Exit to main menu. Ja, ah, nu! Nu då? Yes. Det började bra. Okej, då ska vi kolla i. Vi ska på loggen och så ska vi till the farm. Ja. Y för track. Mm. Frågan är om vi för hit upp vill vi väl ta oss, antar jag. Ja. Checka läget. Och det är om vi springer över skogen här, bara rätt upp mot vägen. Ja, det gör vi. Tycker jag. Och sen ner därifrån, ner till nästa stad. Rätt in i två. Nej, rätt. Rakt mot tvåan. Rakt mot tvåan? Ja, så var det. Ja. Family friendly. PG-13. Du ser, det blir inte ljusare alltså. Alltså, det måste bli ljusare. Jag vill att det ska bli ljusare. Ja, jag vill. Det lyser något rött här framme. Och det är en stuga. Vänta, vad är det där? Men det är en bil, va? Eller? Ja, det kan vara en bil. Den här nere känns det som att det kan vara... Oh, tanks! Oh, det är fiender! De ser oss. Tanks och grejer. De är där framme. Ser dem? Jag ser dem inte! Men vänta, jag ska... Kan jag marka? Nej, ja, nu ser jag dem. Jag borde ju kunna marka sen. Men jag skickar en... Raket. Okej, jag träffar ingenting. Där, så nu HS. Pang, så. Ja, det är de andra. Det är för ljust. Och det är fyra till, tror jag. Tre eller fyra. Ja, en kommer att springa där. Okej. Alltså, hur träffar man med... Jäklar vad han skjuter. Det är någon bakom mig. Oh. Är det den som skjuter? Aj, det är någon, den där är han. Oh, dead. Är den där med? Alla dem! Dead. Alltså, ljudet är så högt. Och jag bara pickade rollen kvar nu alltså. Där borta är någon. Där kan man skjuta med. Sniper där. Alltså, nu. Oh. Jag tror inte jag dödade någon av dem. Det var sjukt svårt att träffa med den här snipern. Man måste ha skill points där sen. Känns one så. Combat. One combat och så får man XP för det. Det är bra att man vinner fighten i alla fall. Ja. Jag fick en skill point. Nice. Det ska jag också kolla. Inventory är full. What the heck? Jag ska droppa då. En dalahäst. Ah! Under sängen. Nice. Under sängen kommer. Ja, precis bakom dig där du står. Sam EMP cell. What? Drop item. Take all. Där var den. Nice, collectible. Jag tycker dörrarna öppnas åt fel håll. Skit ja, jobbigt. Många gånger gör den det i alla fall. Ska jag kolla min skill point? Just det, det ska jag också göra. Hip shot accuracy är rätt nice. Ja. Nej. Ja, 13 sniperbulor nu i alla fall.
Nice. Klara med en jag har 16 faktiskt. Jag hittar några. Oh, skill points. Jag tror jag drar mer i spotting alltså. Nej, jag har inte fått någon point. Men jag fick det, jag tror var när jag lootade precis. Okej, det kanske är det. Jag tror att det har varit ännu mörkare nu. Jag säger det, jag tror inte att det blir dag alltså. Jag kommer mot dig. Jag vill ha autorun. Ge mig autorun. Mm, det vore nice. Bara röra mig uppåt i skogen. Ja. Mina hårddiskar kommer ju idag också. Oh, spännande. Ja. Jag kommer nog inte sätta mig och fixa det innan. Det tar ju nog en stund att gissa jag på. Ja. Alltså, Oskan. Helt magisk. Oskar? Ja, Oskar inte för dig. Nej. Det smäller och dånar som tusan. Jag har ingen Oskar alls. Nej, har du regn då? Nej. Va? Det spöregnar ju. Nope. Du, vet du vad? Jag kommer närmare dig, då slutar det. Det var regn och Oskar där nere. What the hell? Väldigt lokalt väder. Ja, väldigt. Och nu till den lokala väderleksrapporten. 100 meter bort, där är det fint och soligt. Är Oskar det och är förbannat dåligt väder. Du, detta här uppe är ett slott. So, castle. Iboholmen. Vi kör en cliffhanger. Ja, det tycker jag. Tack så jättemycket för att ni har kollat på detta avsnittet. Vill ni se mer av Generation Zero, glöm inte att lämna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera om ni är nya. Och lämna jättegärna en kommentar. I nästa avsnitt så kommer vi att utforska Iboholmen. Ha det gott. Iboholmen castle.